Okej, okay, så spelar vi ett typ barn. Där var jag. Okej, jag tar tag i mitt lapp ut bara. Ja, vi spelar iPlayer då. Nej, Andreas. Okej, så kom kommer vi skippa det. Try to recover all paper backward. Kom nu, du ska läsa. Sickers! Order is set! Order! Captain! Captain! Where does it look like? First mate Yoshi. Cooper! Can I go there? Yeah, there's an end on it. The main enemy is Spike. As to. Who is the name? As to Yoshi. Yeah. Luigi's turn! And the adventure begins with your first Luigi Captain! Luigi! For a hire to collect the first. Oh yeah, the way you come on, it's up with you, Jim. This one. The yonder, yonder. Wait, wait. Oh yeah. Oh, it's awesome! Queen Bile? Is it twice as far as Sam and Brianna? Effect the fist. We should fill Jack on that. We should fill Jack on that. Du ser tvärs och regnade och ställa dig. Fuck, det ska vara så rent om att det är dig. Det är inte. Du ser då tvärs. Nej. Du ser då tvärs. Nej. Jag vet inte. Nej. Okej, inte du vet det. Okej, kan spela vi. Ja, passet är väl. Ja. Ja, där är skipping class. Okej. Did you have to finish? Okej, man brukar press buttons and then jump up to as fast you enter the button combination, the more points you earn. Okej, har vi ett litet där? Let's go. Basically Mario Party 2, basically. Let's go. Up a bunt? Yeah. Oh, okay. Start. What's your job? Oh, I did a backflip. Oh. You just got it. I see. A side flip. Oh, yeah. Oh, did I skag? Yeah, you just skag. I think that's what you're about. Oh shit, they have next score? Yeah. Ah, you're dashed. You're a grown up there. Oh shit, they forgot. Esbern next to you! Cool. That's your friend. Yeah! Yeah! Sush. Oh! Nooooooo! My heart stays! Oh shit, Andreas! Hey, I'm finished. I'm just high five. Look, love me, champ. Hey, you passed the sush there. I won. Who are you after? Oh, we win that. You took the maximum. Pick say eight. Yeah, eight, Steve. Yeah. So the looking for your share then. Otherwise, Captain Luigi, it looks like your teammate is. No, it's not. Castle Silva. It's out. It's out. Do I buy for you in a bowl set? Well, I think it's time to show us what you can really do. Luigi Koopa versus me. That part. So basically, let's get out of the head out of Jasper. You wanna play? Yeah. I get that. Just. Soon room. It's time to play your worst. Do your worst. So this team is not there, I think I'm worse. Work with your teammate to catch Bowser as he races around the maze. Oscar with thanks, girl! Oh, they are cool. They had the Mario minigame all over. And just be thinking, so I had a kanin in that. No, the Mario chase Oscar Mario. Yeah, I went to it. Come, let's go. Bad and new with the computer. It's out. Go! Let's go! And then, you're fucked.
Du skulle tänka det. Jag vill ha grått. Det är som att mejsa det. Så gör det. Nej! Håll dig back. Du ska pitcha inte kolla den. Ja. Corner. Nej, jag har inte back. Rönna då. Okej. Ja. Hatta! Det är en sån bok av en grupp. Jag ska berätta det, high five. Åh, han stämde för happiness. Ha? Ja, jag sa det. Destroy you! Destroy you! Lämna ännu tjotar! Kusse flyrar sin bil redan och skivar ett marg så när kommer att ta spelet. Start! Jag har omgått sett spelet. Ja, kusse börjar! Åh, fuck det saken! Jag kan nog destroy you! Gott att titta då, inte allt det. Ja. Drejat. Drejat så där. No. All the ones were solid. Come on, man. It sucks. I'm destroyer the gun. I'll destroy your gun. I'll destroy your. Ah, vad så. Nej. Det är för mig. Hur släppst det? Alltså han. Oh. Han. Too bad. Oh, det var ju shit, det där. Han var jag. Han var Han tar tärn avvärdning, Simon. Jag fick bara 5 steg. Men du får 5 steg natten, Simon. Men jag får ju allt det där. Men kan jag se fan nu? Men jag får 5 och så 5 matte. Jag får redan få 5 matte. Oh my god, go she! Jag får redan få 50. Herregud, guys. Jag kan dricka den nu. Men för knäckta bridge, hesa syna eller hästen. Det är någon style där man ser control bar. Ja. Jag vet inte. Det är messed up. Jag får nåt svårt. Jag är just skarv. Ja, så. Hej, jag är reaktor. No. Kan vi styra sen? Hoppa, det är bra. Tack för att du lät mig. Oj, du är en smärt över lagtrummen. Fyra tapp, pappa. Fy, ja men han kör dock, ja. Han kör jakt. Han kör jakt. Bossen kör jakt. Esbern har ju. Esbern är en nonsen. Jag knattar mig då. Oh shit, du lagt det. Kom an. Nej, tippa i han lycka. Titta lycka. Vi trappar bara ner Esbern. Vi är sikker på Esbern. Han har börjat dansa grön. Okay.
Ja! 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 Jeg finner ikke henne hvis jeg finner tvei. Jeg sier at det var mødre som jeg kunne ha. Twist ending. Make a choice. But oh, ballistic. Snake goes on like a known edge. Jag är en del cool där. Du ska inte lära dig. Ja, Astrid sa det. Kan du hoppa det? Nej. Kan du följa det? Är det sant hard som var jag snärd åt att blacka mig? Ja, hammer draw. Ah, ja. Nej. Ah, det fista. Fista. Fucking fista så. Andreas, you had one job, Andreas. Ja, Spæla over. Jag vet inte att det var vi ju Esbern och tog den man kan se man kan gott komma med till där just där eller då. Oh shit, det räcker. Oh wow, shit. Dodging all that. Det sa han så. En millisekund så jag tar. Det är Matrix the game. Ja. Det är klart det på Mario. Ah, bueno. Wow. What? Tutsch. Yeah, I tutsch. Spin. Spin fat. Oh. Go with the shallow for man. No. Random. Get your random. It took me for a make on. Sorry, yes, I'll miss it. Yeah, same. That's my objective. It's right. No. That's right. That's my suggestion. You better don't top the... Yeah, top the suggestion. Lucky. Can I do? Lucky! Lucky! No, I can't do it. I'll send for that. Don't fit in the coaches. Probably it's a toad. Oh no! Oh no! Oh, no! Not so lucky in that. Yeah, not so lucky. Tveikost, kom nu. Ah, tveikost. Okej. Come is the first. Oh, yeah! Okej. Kanske är vi som färd då, alltså. Det är nog bara veckat. Nej, han får bara veck. Åh, awkward, och så får jag bara veck. Klart. Bela bara. Jäller. Åh, gå på mig. Fui. Revolution. Wow! Det känns det. Det är en stycke av revolutionslivet som är inne i en majbardie. Vi sån här sån kräftig. Du tänker på att jag ska ta nash. Ja. Right? Det ska du tajla. Det är så gott tänk med det med. Han är en pappa ju, så... Bäst är bad. Jag hade en sjukt tryck i det här. Bajlack! Bajlack! Han är så stolt i det här, Later, fools! She's bad guy. Mr. Ultimate bad guy. Men nu får Levi att vara så skönt. Och Levi får jag äta där. Här är Kappus av det. Yeah. What? Poppin. Captain Luigi! I got I'm gonna press it for you as a government! What'd you say? What a whole bunch of presents? No, yes, I'm good. Yeah, I'm good. Yeah, yeah. Present. Come on, no. Sorry, who got me? Whoa. Who is Myra? Whole bunch of presents. Hey, man. Yo. I'm just yellow here, isn't it? Yeah. I'm just a neck pulse. I'm taking broken, man. I'm just a pulse thing. I'm taking things for tabs and two friends. Freaking. Sugar bad guy there. Oh hey, hammer, bro. Fuck a dish to bounces my bad guy. Du får nog tie that. Du får nästan med respekt för honom, man. Skål. Tristan, Simon. Vill du ens att göra det för att se den bad bad? Okej. You want bunch of dreads in present? The what?
Det är väldigt spåsigt. Spåsigt. Du kan jag förgå till det. I'm so good! Yeah, I can't fix it. I'm so good. I spell soccer, son. Squid, yeah. I tree for sure, but then they're up. And that's the most good last video. Yeah, connection. Yeah. Reverse minigame, got that? Det är ett omvänt minigame, ett omvänt. Everybody loses it. Det är chansen. De andra är spärr på hur riktigt är fyrt. Ja. Ja. Nej. Hur riktigt är fyrt? Stök nu, han sa att hött stök nu. Det är rädda. Nej! Det är det. Reverse minigame, så. Ska man dra in det här? Du ska dra in det här. Det är jag coola där. Nej, det är jag som också smäcklar. Reverse minigame. That's okay. Last place. I'm winner. Loses. Okay. I didn't bring under. Smack him up. Oh, the topper! Let's not be good for nothing. Chumps. It's time to play in last place. No, I didn't sleep well, yeah. Cut like a fucking chumps. Cut it there! It's a nice win here. Andreas win. Kan hitta. Han hade faktiskt sista spel i spelet vi började. Just try and pick a minigame you're good at. No. Good at? Chainament. Jag vet inte vad det är kort. Nej. Okej. Okay. Det är Chainament. Ja, det är det spelet. Så var det inte just vad ska det vara? Jag vill läsa det. Nej, vi läser inte. Jag vill läsa det. Is that on swing? Jag har alltid varit ganska god där. Ah, så är det. Nå, jag hette att spela det. Fucking gör det. Ah, men vänta, det är ju swing. Skulle jag... Åh! Det är such a tap! No! Nej! Such a tap, no! Hur ska man göra det? Fuck, det halter fast i oss chill. Jag fick inte ista oss när. Oh, onkel missade connection. Ja. Hej! Åh, du är leja fingret! Nej! Nå. Levi! Levi tappte! Hade han kolla några. Yay! Åka dit. Är du så bra? Er lever! Men bäcker ingen nu. Det should nej, hade gjort allt värst. Ja, kör igen nu. Det är Vad gick för edit då, va? Candle crush. Possible power. Candle crush. By candle crush. Det är bara kus. Oh, okay. Oh. Start. Oh. Jag vet inte vad det är igång. Hej! Jag tror det är samma slä. Jag vet inte vad det är igång. Okej. Är det plötsligt brukar man tåren där? Det är plötsligt där nu. Åh, så tänker jag att kranna tåren där. Fuck, tänker hon att det är mörkt. Nej, jag blir rakt i det. Det var hans hund. Jag arbetar så här på att passa tåren där. Och det är inte nästa vet jag. Jeg skulle ikke fucke det. Så tårlig. Jeg så tårlig, da. Jeg får ikke gå og vinde det. Hva er støtten? Hei da. Hvor er lenge? Hvor er sånn du tæra meg? Hva er støtten? Skjøtt igjen, jeg steg. Ja. Jeg tar jo tru steg. Stål du bare for å lade noen. Du er en bastard! Hejta du shit nåt. Vi kan gå så jätte. Han på egentligen att hinna stötta ju. Och så kan han sushta. Oh shit. Att där han stötta i Tyler då så där ju ordla next day. Så tog det där. Så så jag ska ju nästa jag ska spela. Så så på det där bara spela det så då inne. Jag hade stuff för mig själv man går då.
Kui med, Andreas? Kui? Oj, jag slog att han släckte, jag spärskade att han släckte dig. Jag vet inte. Ska du skapa upp det här? Ja. Men det är bara att lägga. Kui. Kui med dig. Okej. Jag hoppas vi med, vad så? Hey! Surprise, surprise. Farst dag, det här för någon. Det är nog Andreas. Han som finns längst. Okej, okay. Andreas. Ha? Ja. Det var nog det största man fyrde sig. Minigame. Special dice. Kul det. Och till. Det är ädla som är bäst. Du är brukt näckert. Jag brukt gjort den där nollen här. Jag tog på två. Tvær dice. Make fucking offer. Yeah, Esbern. Hadde han lagt ut, hvor fikk du sørste kjøtten da? Jeg kom i Esbern. Før vinner, fuck, er spennende. Hey, Precis. Ivan! It was the name. Again, it's work, guys. No, it's not Ivan. It's work. Oh my god. So good, oh, Yoshi. Oh, I'm like that. Ivan! Yeah, quit. Come, quit. Graf. Quit.